Nahir Besara, 0-0 mot Halmstad. En besvikelse eller ett fall framåt jämfört med Värnamo? Nej, såklart. Mycket bättre match än Värnamo. Där gör vi en dålig match. Även om jag tycker att Värnamo är bra, men här gör vi en bättre match där vi skapar några lägen. De här matcherna som man möter Halmstad, sättet de spelar på, man får inte så många lägen. Liksom, och de lägen man får måste man sätta dem. Vad är det som gör ändå att ni inte kommer till så många bra lägen förutom att Halmstad såklart gör det bra försvarsmässigt? Är det någonting du ser? Går det lite för sakta? Nej, det är många lag här som har förlorat liksom, och jag tycker att vi gör en bra match med tanke på mattan och allt möjligt. Vi skapar tillräckligt för att vinna. Jag tycker att på bortaplan så skapar man inte alltid så jättemånga, utan man behöver sätta dit lägen när man får. Ni håller nollan. Ni har släppt in en hel del. Vad betyder det? Nej, det är såklart viktigt. Skönt, och jag vet att det betyder mycket för Olli, så det är viktigt för hela laget, men samtidigt väldigt viktigt för Olli. Var det rättvist med kryss, eller vad tycker du? Ja, så det beror på hur man ser matchen. Liksom. Vi har ju bollen mycket, mycket mer än dem och försöker trycka ner dem, och det är vi som går för det, känns som att de försvarar till sig en poäng, men det är sättet de spelar på och det får man respektera, men jag vill inte säga vem som förtjänade mer eller mindre. Liksom. Det var det här. Tänker man ens på att man kan stå högst upp i tabellen när allsvenskan är slutspelad, eller känns guldet kört? Nej, utan jag tar match för match liksom, att nu är full fokus på BP på fredag hemma, och det är så jag lägger. Man ska inte tänka längre så liksom. Att summera säsongen, det tar man sista fem gångerna, så nu fokuserar jag på BP.